äntligen så är det dags för mig att komma igång och verkligen få berätta vad det har gjort för någonting, vad det har kommit fram till, vad jag tycker om partierna. Och ni ska nu få höra mina analyser, mina förväntningar och vad jag tänker välja på. Är det ett större problem att det finns nazister i Sverigedemokraterna än att det finns kommunister i vänstern? Finns det något parti som inte är ett miljöparti idag i Sverige? Vad tycker du om Svenska Kronfallet? Vilket parti ligger längst ifrån Centern? Vad är den viktigaste frågan för Fri i valet? Vilka skulle du helst samarbeta med efter valet? Det måste bli Socialdemokraterna som är en form av som ni inte kommer vilja göra med. Ät upp allt ett godis här. Det är bjudet. Vad bra.